Okej tjejer, nu är vi här för att diskutera hur vi kan spara energi och vara bättre vänner med miljön. Är någon som har några förslag? Ja, Julia. Cykla mer. Är det någon mer? Emma? Cykla mer. Det är jättebra. Några fler förslag? Några? Duscha snabbt. Några mer? Ja, handla ekologiskt. Handla ekologiskt. Några fler förslag? Lisa? Panta burkar. Lira? Åk med buss, satsa på kollektivtrafiken. Ja, det är jättebra. Det tycker jag vi ska försöka satsa på det här. Ja. Ja, det kör vi på. Det är skitbra. Hallå chef, tänd inte lampan. Släck, vi sparar energi! Vad är vi här för att göra idag? Vi ska panta och lära oss att återvinna. Och sen ska vi också kolla på grönmärkta produkter. Ja, precis! Så Mira, inte du? Mira. Just nu håller vi på att återvinna burkar som jag ska göra nya. Samtidigt tjänar vi pengar till dagkassan också. Nu ska vi storhandla med Korsnäs IF och vi ska se vad som är bra för miljön och inte bra för miljön. Ska vi ta några? Ja, gör det. För att vara miljövänlig så kan man handla miljövänliga matvaror. Det finns många bra alternativ att välja mellan istället för de vanliga. Till exempel kan man köpa Kravodlat, svenskt sill, rättvisemärkt och mycket annat som är bättre för miljön. Vad äter du för banan? Kravodlad banan. Jaha, vad bra. Jag vet, det är skitbra. Kravodlad bananer, de tar vi, vad bra. Ja, vad menas egentligen med ett produkt är kravodlad? Vi frågar hon där borta. Ja, där finns man vilka fråga. Hej! Hej! Vi gäller en sak, vad menas egentligen med att ett produkt är kravodlad? Att en produkt är kravodlad? Ja, en produkt som är kravodlad är en ren naturprodukt. En produkt som är producerad helt utan bekämpningsmedel. Det låter jättebra. Ja, då ska vi bara handla kravodlat i fortsättningen. All right. Ja. Ja. Hej då! Hej då! Vad vill du ha om du fyller 15 då? Jag vill ha en cykel. En cykel? Jag trodde alla som fyller 15 vill ha moped. Nej, det är mycket mer miljövänligare med en cykel. Så jag vill ha det istället. Ja, okej. Okay. Bra val. Mm. Och så är det coolare också. Ja. Det här är Korsnäs IF som talar. Vi är här för att tänka mer på miljön och spara energi. Vilket är väldigt viktigt för våran värld. Så lyssna nu. Vad är miljö egentligen? Eller vad gör vi med våran miljö? Vad gör vi med våran planet? Vi säger till exempel att en svensk släpper igenom ett snitt ut 6 ton koldioxid per år. Vilket motsvarar bilresa på 3000 mil. Det är Sveriges hela längd 19 gånger och längre än Kinamuren. 1 ton returpapper sparar 14 normala stora träd. Glas och aluminium kan återvändas hur många gånger som helst. 69% av svenska småföretag ser själva att de inte arbetar aktivt med att sätta upp och nå miljömål.
Det här är sjukt. Vi åker på alldeles för mycket bil. Varför cyklar inte fler av oss? Eller går? Och folk bara visste vilka fina rumpor och ben man får av cykla och gå. Då skulle i alla fall de flesta kvinnorna cykla och gå mer. Men det räcker inte. Alla måste tänka efter och bestämma sig för att göra det. Ta cykeln istället för att åka bil. Muntra upp dina barn med att cykla till träningarna. Vi måste skärpa oss. Sluta använda så mycket papper. Det är onödigt. Tänk på att varje gång ni tar papper till olika brut, behöver jag verkligen så här mycket? Tänk dig att varje gång du tar papper måste du gå ut i skogen och ta ett del av ett träd. Börja återvinna och sortera. Tänk på hur mycket gammalt som kan bli nytt igen. Låt dina barn cykla iväg till affären och panta era gamla burkar. Då skulle i alla fall vi bli glada. Och ni vuxna, tänk på att ni lånar världen av era barn. Att det är ni som ska göra så den blir så bra för oss att växa upp och leva i. Vad tycker du vi ska göra, Felicia? Man kan panta burkar, handla närproducerad mat, ta kollektivtrafik, alltså buss, duscha snabbare, cykla, släcka ner använda ljus och spara på energi och miljö. Visste ni att en lågenergilampa räcker 10 gånger så länge som en vanlig och förbrukar bara en femtedel? Du sparar väldigt mycket pengar och så sparar du på det viktigaste, miljö. Miljövänligare med en cykel. Jag drar inte lika mycket bensin. Jag drar in bensin alls. För fan, Sanna. Bensin? Vad har du när du fyller 15 då? Vad? Berätta. Ja. Vad är du för någonting? Så kan man handla med på ett miljövänligt sätt. Det finns många olika saker.